Ja, det var den sista dagen. Sista frukosten här i Lissabon. Väldigt trevligt hotell och bra utbud. Kanske jag visade igår. Bara en sån sak med fin kaffemaskin. Inte helt fel. Så nu ska vi bara käka en snabb frukost. Sen ska vi hit the road. Ja, det är dags att checka ut från detta ställe. We need to check out. Another sunny day. It was perfect. Så vi behöver en bensinstation ganska snart. Och sen behöver vi veta vart vi ska. Och sen behöver den sluta pipa. Vi stannar för tanken nu. Och så öppnar Martin dörren och börjar skrika som en liten flicka. Vi har haft en kompis med oss på resan. Jäklar vilken bjässe. Hur går det med tankningen? Nej, det är ingenting som gör på den här bilen. Men vad är det? Det är kvar i bilen. Vi har lyckats få i 22 liter men det bara hackar hela tiden. Vi har testat alla vinklar och allting men... Nu har vi nästan halvtank. Så vad gjorde ni denna dagen? Tanka bilen och försökte få ut en spindel ur bilen. Det var vi äntligen framme här. Castello do Mouros. Någonting. Det ska vara ett jättehäftigt fort. Utanför Sintra. Martin parkerat bilen. Där har ni namnet. Castello dos Mouros. Mitt uttal är inte alltid bäst. Nu har ni sett det i skrift. Gud vad häftigt detta är. Ja, det är en bra respektabel vandring upp till fortet där. Vi har hållit på i en stund. Lite smått anförda som ni hör. Mycket lugnare än pulsen i staden. Verkligen. Man hör fågelkvitter då. Inte massa det. Människor. Man känner doften av naturen. Ja. Detta tipset fick vi från Rolling BK på Insta. Uppskattade stort. Vi skrev lite med dem här om kvällen. Och ni måste åka till Sintra. Så vi är inne på Google Maps och kollar lite och så hittar vi en massa sånt här fint. Fortet och massa annat som vi ska upptäcka idag. Innan vi drar till Evora. Där vi ska bo ikväll. Hur kan jag knappt prata? Men vi är en bra bit upp nu. Och vi ska högre. Nice. Och idag är det shorts och t-shirt. Glömde solbrillorna i bilen, tyvärr, man kan inte komma ihåg allt. Jag såg att inträdet för att komma upp till fortet, nu har vi inte kommit dit än, är 12 euro. Så ni vet, jag tror att det är ett väl värt besök. Om man bara jämför det till exempel på kastellet vi var, eller det här fortet vi var i Lissabon igår, de tog 15. Det var fint. Jättefint och klart att man ska uppleva det när man väl är i Lissabon. Men detta känns lite bättre. Än så länge. Alltså bara titta. Det är så grönt och skönt. Ja, riktigt, riktigt läckert. Och vi har kommit en liten bit. Vi ska upp dit där. Vi tog en liten drickapaus och en bärs upp i det tornet där borta. Det var rätt nice, en liten vilostund.
sa precis att jag har fått benpass nu för flera månader. Det är tungt och långt, men så jäkla vackert. Magiskt. Nu börjar vi nå toppen. Där uppe. Liten bit kvar. Sen ska vi tillbaka också. Ja, vi har ju haft bra med steg de här dagarna. Det är ju en sak som är biff. Vi har snittat en, någonstans mellan 15 och nära 20 000 steg. Det är bra för kondisen och det är, man uppskattar ju att det är ett sånt här klimat. Faktiskt. På toppen tror jag. Ja, då var vi tillbaka nere. Fått en riktigt bra motion. Det var 7000 steg. Nu ska vi sadla upp italienaren för att dra vidare. Vi ser vad det blir någonstans. Sa vi att vädret var amazing. Det är det verkligen. Ja, vi tog beslutet att köra direkt till där vi ska spendera natten faktiskt, till Evora, eller Evora. Så här är vi nu, en UNESCO-by. Vad det var? Byn eller staden är ett världsarv på UNESCOs lista. Blev utsett 1986 till det. Nice. Här har vi fått dagens rummar. Jättetrevligt, enkelt, mysigt litet hotell precis innanför murarna som vi hade hoppats på. Vi har inte lärt på jättemycket. Så nu ska vi ut på stan, ta en lunch. Men först ska vi få en liten genomgång av byn Evora. Obviously the city is much bigger than this, but outside is mainly just the suburbs, the countryside. Det var väldigt smidigt, de hade ett underjordiskt garage där, kostade 10 euro om dagen. Perfekt. Det är inte helt lätt här innanför murarna att hitta parkering, och det är väldigt smala gator, väldigt tajt. Och nu har vi fått lite instruktioner till en italiensk restaurang. Och jag känner att jag börjar få lite abstinens nu. Nu har det varit ett par dagar sedan som jag åt en pizza. Så nu är det dags. Pizza och vino. Tralala. Till mitt stora förtret så hade de precis stängt lunchserveringen. Vi är ju lite sent på det just idag. Klockan är ju 3. Men vi fortsätter att vandra in mot torget. Följer den här jäkla häftiga muren. Väldigt lugnt. Stilla. Gammalt och vackert. Och bara vips var vi inne på ett torg. Mycket mer människor än vad vi har så i de här smågatorna. Det är nästan folkskygg. Ja, det blev inte riktigt som vi hade tänkt oss. De flesta restauranger på stan hade faktiskt stängt för lunch. Så att vi gjorde så att vi köpte en flaska vin. Tog med den tillbaka till hotellet. Där hade de lite tapasmeny. Så att då kör vi en liten lätt sen lunch. Och sen så går vi ut och käkar ikväll istället. Och då blir det italienskt. Ja. Till din lycka. Precis. Det är fasiken på tiden alltså. Jag tycker det här är ju ett väldigt moget och sunt alternativ till, med tanke på vad vi har ätit, gubben. Det har ju inte varit någon sallad på denna vägen. Jag har ätit 2 sallad. Är det så? Mm. Då har inte jag. Cäsarsallad och sen var det en med räkor, minns ja, du? Ja, jag har inte ens ätit pizzasallad. Obligado. Men nu är det ändå på det.
Ja, vi ramlar in på en liten restaurang som heter Rata Bichu. Vi fick lite vin ifrån den lådan där. Kanske inte det bästa vi druckit, men vi sitter här med lokalbefolkningen. Då tycker jag är jättekonstigt att jag håller en liten grej i handen och pratar med mig själv. Men vi ska starta lite mat. Nu äntligen, efter flera dagars väntan, spela pizza. Martin från Tom. Pappardelle. Det ser god ut den pastan nu. Mycket, vi får hoppas det också. God morgon, god morgon. Ja, det var det dags att checka ut från det här trevliga stället. Väldigt, väldigt mysigt och mytligt, som mycket annat. Men nu är det dags för vår sista etapp. Och då ska vi ner till Olhau, som ligger väldigt nära Faro, där vi kommer ifrån. Så att nu är det dags att sadla. Ja, det är några trånga små gator här i det lilla Ebera. Ja, då har vi kommit fram till hotellet i Olhau. Riktigt trevligt, trevligt, trevligt. Stort rum. Martin har redan förberett en flaska vin. Och vilken utsikt över hamnen. Snart ska vi gå och ta en liten lunch. Men det är rätt nice att bara landa. Jag ska byta om till shorts därmed för att det har blivit varmt och gött. Hade vi 24 grader tror jag. Vi hade varit uppe och touchat på 25. Den var uppe och touchat till den stora glädjen på 25 en liten stund. Ja. Men den glädjen var kortlevad. Men det var trevligt. Det var 25. Vad har de hemma? Det var en fråga så. Var ni hemma? Martin läste någonting om någon ny snöstorm som ska dra in över Sverige också. Inte jättesugen på att åka hem. Men. Allt gott har ju ett slut. Så är det ju. Som sagt. Väldigt pampigt hotell. Stort. Fint. Vi har kört ungefär 25 mil idag tror jag det var. Från Ebera till Olhau. Och vi bor på Real Marina Hotel and Spa. Gud vilket väder. Jag vill banna mig inte hem. Mm. Sitter vi och jäser i solen med massa bärs och lite bergs, bergenebi. Skönt. Sista dagen, gubben. Sista dagen. Vi får ta nästa stopp. Då ska vi ta en summering om vad vi tycker om Portugal. Tycker jag vi gör. Ja. Nu ska vi äta. Jag tror det framgår att vi är nöjda än så länge. Ja. Men vad har vi gjort nu då på resan här? Vi landade i Faro. Precis. Och där hade vi ett par dagar där vi kom ner i varv och chilla och såg stan. Vi såg stan utan någon direkt planering. Jag tänkte ju att vi skulle bo, det var ju så här, jag tänkte bo en vecka i Faro. Och kanske åka på någon utflykt. Men så sa du att, ja men vad fan, vi kan väl kolla lite mer. Precis.
Så gjorde vi så att vi kompromissade, så jag bokade ju en Airbnb i 2 nätter. Och det var ju det enda vi hade bokat i förväg, eller du hade bokat i förväg. För att jag sa ju till dig att vi behöver inte låsa upp oss på en massa bokningar. Saker och ting kan hända, man kan hitta nya saker på vägen som fångar ens intresse. Ja. Och så hade jag gjort en grov skiss på platser som jag trodde var bra för oss att se. Googla lite, prata lite, allt så här. Men så visste jag inte hur mycket tid ska vi ta. Så vi hade en grov planering, men ingenting var bokat. En rough sketch. Två nätter var bokade. Ja. Och det var bra att landa, akklimatisera sig lite grann. Precis. Och sen efter de 2 dagarna så åkte vi till flygplatsen igen då. Och hyrde bil. Ja. Och sen så tog vi och släppte handbromsen och drog längs kusten bort mot Zagres. Men innan vi kom till Zagres så besökte vi ju, vad var det, Lagos och Albufeira. Ja. Och så de här fantastiska stränderna med klipporna och allt. Det var ju helt fantastiskt. Vi var ute och körde lite offroad med bilen där för att komma ut till en fin viewpoint. Och det var ju så roligt just det här att när man googlade på vad man ska se för någonting så finns ju hur många stränder och hur många klippor som helst. Ja. Så det är svårt att veta hemifrån soffan vilken ska man ta? Men vi fick lite tips på vägen där från hunden och kvinnan på bilhandeln. Sen Ferrari och sportbilsbutik. Ja. Och hon sa, åk till den stranden, vilket vi gjorde, det var ju magiskt. Ja. Med de här kalkstens. Eller det var inte kalksten, men de var orangea och fina. Ja. Jättebra. Och sen den här södra, sydvästra punkten där Medelhavet och Atlanten möts. Och de här fantastiska klipporna. Ja. Det var häftigt. Jag var som ett barn på julafton där. Du fick lite panik på mig för jag bara sprang omkring där och fotade och filmade och jag var ju helt till mig. Ja, och du var nära kanten. Jag var nära ganska kanten. Många gånger, du hade ju nyckeln till hyrbilen så att... Jag var ute där med fiskarna på kanten och jag fångade inte fisk, men jag ville fånga en bra bild när vågorna slog mot berget där. Ja. Och det bara sprutade ut vattenångar och sånt här. Det var ju helt fantastiskt. Det är nog en av höjdpunkterna på den resan för mig. Jag tyckte det var magiskt. Och det ljudet, alltså när man står 50, 60, 70 meter upp och kanske 200 meter från klippkanten och man hör hur den här kraften från vattnet slår, så det är som åska. Mm, det är det verkligen. Vilken kraft. Och våra t-shirtar lyftes ju i den här... Vi stod ju en bit in på den här klippan där då hade de gjort en liten sån här labyrint där det var galler i marken för det var något hål då underifrån. En bra bit in och då en bra bit ner. Men där var sånt lufttryck så att när man stod där, ni har säkert sett det på Insta, t-shirten, det var ju som Marilyn Monroe action liksom, att det kläderna nästan blåstes av. Synd inte det klänning, för du hade ju det tidigare på dagen. Det hade han inte. Cut. Vi bodde en natt i Zagres, nära den här most southern point då i Portugal. Ja, och det var ju en kilometer eller någonting därifrån. Ja, ett så här turisthotell som var väldigt... Det var inte tomt, men det var inte mycket. Det här är ju inte högsäsong alls. Nej, verkligen inte. Idag var det ju bara 25 när det var som varmast och 22 när det var som kallast. Så vi har ju fått en oerhörd uppmärksamhet när vi ätit frukost och allt det här liksom. De har ju verkligen haft, för det verkar som att de har haft full beläggning med personal som tar hand om oss. Ja, absolut. Jag tycker att jag är sjukt positiv över, som Martin sa, den uppmärksamheten vi har fått. Det bemötandet är väldigt trevligt överallt, aldrig några problem. De pratar gärna mer än mindre, alltså verkligen. Ja visst, de frågar. Du kan ju fråga, är du nöjd? Ja. På olika sätt. Och de vill verkligen se till att man är nöjd. De frågar inte bara för sakens skull. De vill säkerställa. Liksom, ber man om någonting så fixar de det med en gång. Verkligen. Sen lämnar vi ju Zagres och då hade du ju kört. Ja. Så var det min tur och min tur att ta över ratten lite grann. Och då körde vi ju norrut till Lissabon. Yes. Och det var ju lite längre. Vi var tvungna att åka tillbaka och så. Så det tog ju 3 timmar och en kvart ungefär. Och när vi... Det har ju varit väldigt lugnt. Ja. I trafiken och bland människor och så. Off-season och så här va. Sen kom vi in då efter 3,5 nästan, eller 3 timmar och kvart körning i Lissabon. Och det var ju allt annat än lugnt. Åh, herregud. Så här trånga gränder. Ja. Vi hade en 4-driven bil som inte riktigt kunde ta sig runt. Nej. Det gick, men det var lite jobbigt.
Men lugnt var det inte. Nej, det var massor med människor. Om man tvekar en sekund med en omkör på insidan av en moped och en lastbil och så här. Men GPSen hjälpte oss såklart och vi kom, vi hade en ett hotell med parkering som tur var. Mitt inne i smeten. Mitt i gamla stan. Ja, och det är mycket tröcklande och mycket navigerande för att få ner bil i garage och få runt om på gatorna och sånt här. Mm. Det är inte helt tydligt uppmärkt heller. Det märkte när vi körde ut från hotellet när vi lämnade Lissabon. Vi körde på fel väg och så kom vi till en återvändsgränd. Men det var ju bara ett vägslut. Det var ju inte ens en cirkulationsplats eller någonting där vi... Martin lyckades såklart. Vi båda vana bilförare så att vi fixade det. Men det är ju säkert inte för alla. Som sagt. Nej, men det är ju bra. Återigen där liksom, de hjälpte oss med att hur vi skulle hitta till parkeringsgaraget. Ja. Så att de hjälpte oss med våra väskor till rummet. Ja, det var liksom absolut. Hela tiden utan att fråga efter en jord och dricks eller någonting. Utan det var bara att de vill att vi ska ha det bra. Precis. Och det känns genuint och det är någonting jag uppskattar, just att de vill att vår upplevelse ska vara bra. Exakt. Och sen lämnar vi Lissabon efter två dagar. Två dagar i Lissabon, vi åt ju gott och vi drack vin på olika ställen och vi fick ju fantastiskt, jag tror vi nämnde det innan, den här liten redogörelse om vindistrikten och allt det här och vi fick prova mycket. Och sen åkte vi ju rakt österut, för vi ville ju hålla oss någorlunda nära vår flyghem. Men innan vi gjorde det så åkte vi inom den här lilla staden Sintra. När vi åkte öst, ja just det, stämmer, vi åkte västerut först. Exakt. Vi skulle åka till Qashqai, som är känt resmål. Ja. Men så fick du tips av någon följare att åka till Rolling VK, att ni måste åka till Sintra. Så vi kollade lite på Google Maps. Fast det var ju inte byn. Nej, fast det är precis utanför. Vi körde igenom byn och det var en väldigt mysig by. Fantastiskt. Men vi hittade ju det här fortet, eller det här slottet kanske man kan kalla det. Fästning eller var det någonting? Castello dos Muros. Och så visade det sig när jag pratade med mina föräldrar att jag var där när jag var typ tonåring. Ja. Vägrade gå in. Trots i tonåring. Sket i det. Struntade i det, förlåt. Nu struntar jag inte i det. Nej. Och alltså så fantastiskt. Även vägen upp när vi gick. Mm. Upp. Det var lite jobbigt. Det var en bra bit. Det var väl 10 000 steg någonting. Det var det nog säkert, ja. Vi kämpade på bra. Det kändes. Men naturen, det var frisk luft. Det var varmt och gott. Och det var, alltså, även det var ett äventyr. Ja. Vi såg mycket på vägen. Och sen den här enorma utsikten. Fantastiskt. Magiskt. Och sen var det som du var inne på. Sen drog vi ju... Sen åkte vi rakt österut. Ja. Till Évora. Évora, ja. Som är alltså en väldigt gammal stad. Där... Som är ett UNESCO världsarv, som jag nämnde, jag tror det var 86 eller sånt där det blev det. Ja. Och det märkte man ju tydligt att de har en stadsmur runt hela stan. Ja. Och där inne är det gammalt. Precis. Utanför som vilken stad som helst. Inte så kul. Men en liten ringmur. Lite som men de körde ju något så fruktansvärt där inne. Ja, de var lite varslösa. De ville ju helst upp på två hjul i svängarna. Det var ju målsättningen, märkte man det. Så att man fick ju ta ett par bra skutt ibland åt sidan. Och där kom vi ju lite... Vi kom för sent för lunch och för tidigt för middag. Ja. Så där hade vi lite problem, men det löste sig. Men det har vi också märkt, alltså, väldigt beroende från ort till ort, att när de väljer att stänga för lunch och middag, det är liksom så att nej, men de har då öppet mellan kanske 11 till 2 eller 11 till 1 och sen är det bra och sen öppnar de på kvällen. Det har vi inte upplevt varken här i... Olhau, eller i Faro, eller i Sagres, eller i Lissabon. Mm. Men just i Évora så var det väldigt tydligt att det var stängt. Och då var det verkligen stängt. Det var helt dött. Ja, det var. Så det var lite kämpigt med att få tag i föda där. Men vi hittade en sallad på hotellet och vi hittade en flaska vin på stan. Så att allting löste sig. Det gör oftast det. Sen är det väl det också att i och med att det inte är turistsäsong riktigt. Mm. Så är det väl lite mindre. Du märkte vi Faro, det var ju många butiker och restauranger som inte öppnade alls. Ja. Just för att det inte var säsong. Och sen sov vi ju en natt i Évora. Ja, och sen packade vi väskorna och sen drev vi söderut. Och här är vi nu. Ja, då körde vi utan stopp över tankar. Men vi stannade ju ingenstans och kollade på något. Nej. Utan vi åkte hela vägen ner. Och sen nu är vi i Olhau. Vi bestämde det att
istället för att sova i Faro igen så tar vi och ser någonting annat. Ja, precis. Men detta här är ju typ som en liten förort till Faro nästan. Alltså det är väldigt, ja, väldigt nära. Och det här känns ju mer turistiskt. Vi bor ju om man säger typiskt turist- eller hotellkomplex, stort. Ja. Med pool och så, jag var inte den en gång. Och det är massa så här restauranger och barer längs med... Med Hamngatan liksom. Strandpromenaden. Ja. Jag kan tänka mig att det kommer en annan britt hit på sommaren. Kan det ju vara så. Kanske en tysk och en svensk också. Jag har hört en del britter och svenskar. Ja, det kommer något svenskar idag faktiskt. Mm. När vi satt och käkade lunch, då hörde vi ju ett par svenska toner i bakgrunderna. Absolut. Så att min rekommendation är väl att se mer. Sen var det ju så, vi hittade ju också att man kan ju åka buss från den här regionen till Lissabon på 3,5 timmar, alltså samma tid ungefär som tar förbi, för 5-6 euro. Så att vill man inte köra bil utomlands och så kan man ju fortfarande på väldigt smidigt ta sig runt omkring i Portugal för nästan inga pengar alls. Ja. Otroligt prisvärd. Faktiskt, men som sagt, den jobbigaste bilfärden var ju inne i Lissabon. Det var ju som sagt väldigt tajt, väldigt snabba turer i svängarna fram och tillbaka. Så är man inte jättevan i trafiken så kanske det inte är att rekommendera att köra personbil. Definitivt inte husbil i Lissabon. Nej, och kör en bil, det är som hela Medelhavet. Ta en liten smidig bil. Faktiskt. Inte stark rekommendation. Och SUV. Så att en liten Fiat 500 istället. Ja. Men det är bra. Ja, verkligen. Och sjukt tacksam att få hänga med dig på den här resan, gubben. Jag är jätteglad. Det har varit ett minne för livet, så det vill jag utbringa ett skål för. Och jag vill skåla för att du följde med. Och såklart, för att alla ni var med. Såklart. Tack för att ni har tittat. Vi avrundar här. Ha det bäst med er. Och njut av Portugal när ni är här. Cheerio. Alltså, sicka jäkla bra vinor de har, alltså. Fantastiska. Har du berättat hur många vi har druckit? Jag tror inte vi har så mycket minne kvar. Men det har ju varit en jäkla massa vinor. Och vi har ju blivit positivt överraskade. Det har ju varit väldigt bra kvalitet. Inte alltid, nej, men framförallt sett till priset. Men de södra vinorna verkar ju, jag tycker, är de bästa. Mm. Och jag uppfattar som att du så tyckte de bara... Alentejo, ja, var ju den regionen som jag uppskattar mest. Tyckte att de var lite söta i början, mycket, men de åldras snabbt och de har lite ekighet som jag uppskattar. Vad är detta? Vad är det? Nej, det här var Duoro. Okay. Duoro. Oj, är ni fortfarande kvar? Ja, men gå och lägg er. Ha det bäst. Puss, hej!